What's up allihopa och välkomna tillbaka till en ny Captive Minecraft-serie. Det här är avsnitt 3 och vi är på väg ner till lavan. Vi ska helt enkelt fixa en netherportal. Och inte bada i det för tusan, hörru. Det ska vi... Det är så jäkla dumt. Gör jag. Bra start på dagen. Vi ska göra en netherportal helt enkelt. Så. Vi börjar med att förstöra all lava. Smarty pants. Jag stänker i farten. Nu når jag nog bara två stycken. Och obsidian kan jag inte mina utan diamonds. Vad har jag gjort bort mig nu? Här är lite till. Ni vet sådana där gånger när man blir helt vansinnig på sig själv. That is me. Nu bör ju det vara lugnt där. Sätter vi den här borta. Tar vi den här först. Bara så att vi vet att det räcker. Nej. Oj. Där va? Det såg ut som den flöt iväg alltså. Det här går inte som planerat, mina vänner. Nu tappar vi vattnet, men det gör inte så mycket. Det har vi extra. Så. Nether, here we come. Flytt på fläsket. Let's go. Place spawner. Och den gick att öppna. Och det är massa dice. Varför gick den att öppna då? Den är ju för fasiken utanför egentligen, eller? Den då? Nej, den går inte. Tjena. Oh my lord. Den är ju inte aktiv. Säg inte att denna... Att detta är buggat också nu. Då blir jag ju grymt besviken. Man tycker att den borde spåna en blaze där vid. Tänkte inte på att ta med en ny pickaxe. Vi kommer ju neråt i alla fall. Vad är det? Pigman spawner. Pigman. Vad kan vi göra? Bara att vi kom deeper. Det hjälper ju. Diamonds ska vi hitta också. Nether är inte upplåst innan vi hittar diamonds. I got you fam, I got you. Då är det ingen idé att vara här. Helt onödigt. En sponge. Frågan är vad vi ska göra med en sådan. Med min trappa upp.
Jag tror att det går att komma under lavan också här nu. Med tanke på att vi måste hitta diamonds, så det är ju bara neråt att gå. Plocka av det lite så vi inte hoppar rätt ner i lavan, för då blir jag ledsen. Då blir jag så ledsen, så ledsen. Vi behöver ju en ny pickaxe. En packaxe. Jag sprang fel. Ska jag? Jag blir helt förvirrad när de här jävla creepersarna smäller upp. Här ska jag. Frågan lyder om vi klarar att göra någon ny monument då, eftersom vi fick massa färg där. Det är helt otroligt att jag inte kan få vara i fred lite. Jag har lyst upp överallt tycker jag. Här bakom spånade ju någon innan. Yes, iron. Potion of healing. En ny sån bok. Damn so I don't forget. Once I am able to resurface, I need to head back southeast to escape this place. I think this is more adventuring than I would need in a lifetime. All right. Vad förklarar det för mig? Är guld värd? Vad vi är då? Typ rosa, lila, grönish. Någon av dem borde vi ju få ihop. Ännu mer rosa. Var det samma? Light grey. Light grey, yellow, red, melon, magenta, någon borde vara magenta, eller? Light blue. Blå sov inga, va? Orange har vi inte heller. Just nu i alla fall. Ingen är dice här. Magenta borde ju någon vara, eller? Jag tycker det. Inte den. Den här sa ju vad det var för färg. Varför säger inte denna vad det är för färg? Pink är det. Green. Där är visst magenta. Purple och green. Det fick jag inte, va? Och det blir vit. Ja, inte än. Den är inte använd. Den lägger vi ditåt. Då vet vi. Melon seeds. Vill jag odla meloner? Jag tror knappt att jag vill det. But please have babies. Jag har ett jobbigt inventory. Sponge vet jag inte vad jag behöver till. Vi gör dock en ny
pickaxe. Vi bör göra ett svärd till så att vi är beredda. Potion of healing. Lite mer mat är aldrig fel. En till sån här. Kan vi sätta där? Why not? Jag tror faktiskt vi sparar lite på ironen fortfarande. Ja, jag kan inte göra byxen då, nej. Jag behöver 7, va? 1, 2, 3, 6, 7. Så det går inte göra så mycket med. Jag smiter inte nu här. Vi har expandat, men vi har ingen ny kista. Den är jäkligt nära. Den är nära. Någon mer? Nej. Vi går ner igen. Nästa steg är ju att hitta diamanter. För efter den kan jag gå deeper. Det kan jag inte innan. Diamonds. Enchanter diamonds. Overkill är jobbig. Vi drar hela vägen ner. Jag måste fixa så man inte slår i huvudet hela tiden. Det är så jobbigt. Enderman. Down, down, down we go. Iron utanför world border. Iron innanför world border. En enderman. En creeper. Vill inte slå Enderman. Kommer ihåg var jag kommer ifrån. Och så klickar jag på fel knapp. Jag slängde mitt svärd på hon. Alltså jisses. Vilken idiot man är ibland. Var fan kom jag ifrån? Här. Inne i hörnet. Det är lite konstigt att jag inte hittar. Kasta iväg svärdet. Mycket bra, mycket bra. Men, mina vänner, känns det inte som att vi borde kunna hitta diamonds snart? Frågan är, jag tror inte den här stämmer. Jag är på y-level 127 liksom. Inte glömma att lighta upp allting. Och ta mig till end så behöver jag ju end pearls. Visserligen. Jag vet inte om det är lite väl tidigt att göra det kanske. Helmen. Det där är weird. What does it mean?
we're going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Vi hör lite lava, vi hör lite vatten. Enderman, men det är nog samma. Eller? Lät faktiskt som att eventuellt var ny. Ja, det är det. Kommer vi till något nytt här nere snart? Hoppas jag. God, kom igen. Orkar snart inte. Mer. Thank you. Nej, det var en kista där. Ser inte ut som något gick sönder dock. Vines och gold nuggets. Nuggetsen vet jag ju att jag vill ha, men... var den jätteviktig. Så det känns som att de smäller så jävla fort hela tiden. Oh my. Vad har vi stött på nu? Kolla, nu kastar jag iväg min. Jag kommer åt Q hela tiden. Det är glas där med. Nej. Nej. Han har ju jävligt åt mig i alla fall. Alltså snälla, någon kan det bygga framför eller? Jag kan bygga lika dåligt som i Fortnite. Nu är det snart inget rum kvar här. Bara få kolla och hänga ut en torch eller någonting här på denna sidan. Då vore jag glad och nöjd. Där är en kista. Där och där. Kommer man så långt ens? Känns det inte som att det finns tillräckligt med achievements för att komma dit. Hela friden. Hörrni ni. Det här tar vi och utforskar i nästa avsnitt. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Det betyder jättemycket. Glöm inte tumma upp. Glöm inte prenumerera. Glöm inte kommentera om det är någonting ni tänker på som inte jag tänker på och så vidare. Så hjälps vi åt. Tack som fasiken. Då hörs vi. Ha det gott, hej.